Hej, det är Grankan Göran här. Grankan Göran in the building. Tiden är kommen för ytterligare en helt galen video. Framför oss här har vi då en vakuummaskin, för att idag ska vi helt enkelt ta reda på vad händer med diverse produkter när man då stoppar ut dem i rymden. Vi ska simulera det i den här burken. Exakt, för att i rymden, farsan, finns det ingen luft. Och det den här maskinen gör är då en vakuumkammare som helt enkelt suger ut all luft. Och vi ska då ta reda på vad händer till exempel om man stoppar in en semla i en tryckluftskammare. Det vet man inte och det ska vi helt enkelt ta reda på idag. Vad händer till exempel om du skulle ta en semla, skicka upp den med en väderballong upp i rymden? Skulle den komma ner hel eller skulle den inte göra det? Det ska vi då ta reda på idag. Men innan vi tar och kör igång så känner jag så här att jag vill ju gärna ha... Alltså man kan ju filma som gjort tidigare härifrån. Man ser ju absolut. Men det ultimata, vad skulle det vara för någonting, Doris? Stoppa ner en kamera. Exakt, vi stoppar in en GoPro i vakuumkammaren och filma liksom live inuti. Så vi hoppas att den inte går sönder. Ja, men det är lite så jag känner att vi tar helt enkelt och startar inspelningen här. Och så stoppar vi ner en GoPro och så ser vi om den kommer hålla eller inte. Så vi tar och helt enkelt startar inspelningen där. Vi stoppar ner dig där. Alltså det här är spännande. Och för övrigt, det här är en gammal GoPro som vi inte använder längre. Alltså den batteritiden är jättedålig då. Så är det som så att den nu går sönder, så inte det hela världen. Vi tar och stänger den här. Nu är då ventilen stängd, Doran, vill du ha äran? Då trycker du helt enkelt på den knappen. Så kör vi igång kompressorn. Och så ska vi ha koll på det här reglaget här. Det här är så jävla obehagligt. Den kan svängas ju. Jag vet. Man vet ju inte. Nej. Och den här är lite trög, men helt plötsligt så hoppar den upp och visar trycket. Varför känns... Det här känns inte bra i min mage. Okej, men du får akta lite om du vill. Ja, farsan skyddar huvudet med marshmallows, det är bra. Jag vill inte dö. Alltså det här glaset är riktigt tjockt, det ska inte gå sönder. Jag är redan halvdöd. Har den ingen vakuum? Nej! Eller var den öppen? Jo, nu! Nu hittar den vakuum, men han hade lite... Det var lite glapp där. Ska du kolla om det funkar eller vad gör du? Jag ska kolla om GoPro:n är helt ren. Det verkar som den funkar än så länge, den spelar in, men jag tänker vi tar och utsätter den för maximal vakuum och helt enkelt ser om den går sönder eller inte. Fan vad skit, alltså akta dig Alex. Ja, men sitt inte bredvid, det är batterier och skit där inne, farsan. Okej, farsan akta lite. För övrigt, testa inte det här hemma, jag kommer tänka på nu att det är ett batteri där inne, det kanske inte var så jättesmart tänkt. Men det är lätt att vara efterklok. Åh nej, det är jätteläskigt, det kommer explodera, jag tycker inte om sånt här. Don't be scared, Gersh. It's okay. No, Gersh. It's okay. Och farsan var inte så jävla nära då. Okej, vi närmar oss maximalt trycket på snart 30 bar. 100 kPa. Tänk om han exploderar nu. Du skaktar också. Okej. Alltså jag ser ju GoPro:n här uppifrån, vänta lite. Jag ser GoPro:n här uppifrån, 01:56, 57. Han kör fortfarande. Ja, så det funkar. Ja, ni tittare har redan sett om kameran... Kan inte exploda nu? Ja, det gör den inte, nu släpper vi bara in luft igen. Nu kommer det in luft, då går det bak. Ja, men nu kanske boom! Nej, nu kan den inte, för nu är det... Nu släpper den all tryck. Åh, vad läskigt, jag tycker inte om sånt här. Jag tycker sådär, jättekul. Jag med. Okej, nu tar vi upp den här då. Alltså den är ju hel! Ja, det verkar som att den höll lite i alla fall, skulle jag säga. Sen är frågan om den kommer fortsätta hålla. Vi får helt enkelt hålla tummarna, men vi har tejpat fast den här nu. Doran, du är ju the woman of the star of the show. Så vad vill du ta och börja med då, här? Jag vill... Får jag välja vad jag vill? Ja, vad du vill. En paprika. Okej, en paprika. Och just paprika, de är då fyllda med syre. Så i teorin borde ju då de här poppa. Ska vi köra en paprika eller flera paprikor? En mig. Vi tar två paprikor. Okej. Okay. De två. Okej. Okay. Så vi tar en röd också. Okej. Okay. Ja. Vad gör du? Du ska ju inte äta upp våra experiment, Orsted Dorito. Jaha, du tog en liten snack. En liten snack. Är den stängd? Nej, vi tar och stänger den. Ventilen är helt stängd. Doran, vill du äran att köra igång maskinen? Houston, we're going in! Okej, nu är den igång. Jag vet ju inte hur mycket jag kan lita på kameran där inne. Men att... jag hoppas ju att man kan se lite härifrån i worst case, ifall det är som så att kameran går sönder mitt i. Oj, oj, oj. Det har inte hänt någonting än så länge. Eller jo, har de börjat bli lite runda eller? Nej, russin.
Nej, det, luften sugs ju ut så de borde ju bli som ballonger. Alternativt om det går hål någonstans och luften åker ut någonstans. Eller händer det ingenting? Det är ju det som är det svåra. Hallå, det ryker här! Ja, men det är att han, det är så här att han tar ut luft. Det gör ingenting, tror jag. Det står ju oil och det ryker där i oil. Vi kör tills den inte funkar längre. Tråk. Var det tråkigt? Ja, hände ju ingenting. Jag vet inte, tittarna är ju med kameran där inne. Men det är inte vi. Okej, vi kollar vad som har hänt. Vi öppnar då, farsa. Så lyfter vi upp. Den, nej. Den här var kanske så, eller? Var den så? Ja. Vad du som smakar på den, se om den smakar gott nu när den varit ute i yttre rymden. Åh jäklar, den lät extra knaprig! Eller? Var det samma? Samma. Det var exakt samma. Okej, det där var lite tråkigt då. Men då var det två till paprikor till dig och jag mumsar på. Tackar. Det är farsan, det är din tur. Jag vill testa marshmallows. Okay. Jag hade velat testa marshmallows. Ja, ja. Vi tar och helt enkelt öppnar upp här då. Du får äran. Och så vi stoppar in en marshmallow. Jag har ju sett vad som händer med marshmallow. Man stoppar en i munnen först. Doris skatt, mammas skatt. Ja. Det kan man göra. Så vi tar... det är de här jag gillar ju, Krika. Är det? Mm. Okej, okay. Vi sätter på locket. Och så stänger vi ventilen här. Doran, kör du igång själva maskinen? Mm. Då kör vi! Där! Den börjar på direkten. Ja, den här kan inte explodera. Vi behöver inte vara lika rädda här. Åh, hur stor! Hur stor kan vi få den? Njö! Alltså, wow. Den bara växer och växer och växer och växer, och växer och växer och växer och växer. Frågan är, kommer den återgå helt till sin vanliga storlek efteråt? Han kommer att bli som ett russin. Han kommer skrumpa ihop. Ja, för den har ingen luft inuti. Vad stor den vart alltså! Den var galet stor! Wow! Du kanske kan köpa dem sådär och sen sälja dem så här. Men det är ju typ så här de gör det här frystorkade godiset, farsan. Ja. De tillsätter ju vakuum och sen när de kör vakuum så torkar de på något sätt. Samtidigt så då blir det liksom, det är därför de här, det här frystorkade godiset är så här. Ja, var det kommer kylan i dem då? Jag tror att de torkar. Eller jag vet inte, jag ska kanske inte yttra mig, jag är inte så jättekunnig där. Okej, nu ska vi kolla, nu öppnar vi. Åh! Vi måste ge shit vad liten den vart, Doran! Jag känner mig lurad. Kolla här, vi tar och jämför här. Åh, shit, kolla! Vart han hård? Ja, han vart? Alltså, ta och kolla. Här har vi liksom en vanlig marshmallow versus den här pitten. Kolla hur smakar, Taste test. Chewy. Vart den godare? Nej. Inte? Mm. Okej. Okay. Ja, men alltså marshmallow var fett roligt. Men nu Doran, det är din tur. Vad ska vi ta härnäst? De där. Okej. Okay. Det här är min personliga favorit. Såna här goodie boobs. Det är inte favorit så, utan det är dina roadtrip favoriter. Jag brukar inte köpa så mycket godis till mig själv. Men när vi åker bil så brukar jag köpa goodie raspberry. Men det här är strawberry vanilla. Jag har inte testat de här innan. Nu vi åker långt. Ja, ta och stoppa in några. Och så åker till Norge till exempel. Ja, då brukar jag äta dem där. Och så får du ta lite Doris skatt med, fast den där är sura. Mm. För sur. Ja, jag tar stoppa in ganska många. Okej. Okay. Så typ, eller? Ja. Och så sätter vi på den. Och du måste ju testa den. Just det. Stänger ventilen. Mm, den var gott för mig faktiskt. Var mycket gott. Nej, ja. Det var sur. Är vi redo för sen? Ja. 3, 2, 1, kör! Nu har du vakuum. Sen är frågan om de här har lika mycket luft som marshmallow. Oh, kolla! Eller? De blir runda. Ja, jag tyckte mig se att de varit lite större, men jag kanske inbillar mig. Åh, jävlar vad det ryker! Ja, det är liksom... Luktar det något? Svårt att visa i kameran. Nej, det är nog bara... Jag vet inte vad det är. Jag vet inte om det syns i kameran. Nej, men det, jag tror det är pressad luft, för den tar ju luft och bara pressar ut den. Ja, vi är på maximum pressimus. Vi är på minus här. Se om vi kan få fokus. Där, minus 30 bar. Okej, farsan, den här gången vill jag att du öppnar fort. Okej, 1, 2, 3. Händer det något?
öppna här. Jag tror att de här var lite för hårda. Att den liksom... Ja, kom, det var inte så mycket luft i dem kanske. Okej då farsan, det är din tur att välja. Vad ska vi ta och köra härnäst? En ballong. En ballong? Men ska det vara luft eller utan luft? Jo, men jag tror vi kan köra den ungefär lite stor som en handflata. Liksom. Blås in luft, men inte för mycket luft. Lite mer, lite mer. Ja, men det där blir bra. Det där blir bra. Vad tror du kommer hända med ballongen då? Ingenting. Okej, vad tror ni tittare? Jo, jag tror den kommer bli stor kanske. Ja. Och sen jätteliten. Eller kommer den bli liten? Vad tror ni tittare kommer att hända med ballongen? Är det som så här att du känner att du vill ta chansa och gissa? Gå ner i kommentarsfältet nu och kommentera utan att fuska. Vad kommer att hända med ballongen? Allting är igång. Vi stänger ventilen. Okej, Doran vill trycka. Okej, är vi redo? 3, 2, 1, kör! Där har vi vakuum. Han blir större! Och större! Hur stor kommer den bli, Doran? Han kommer exploda. Kommer den där? Kanske? Ja! Nej, han kommer inte... på kameran! Han kommer täcka för hela kameran! Så okay. Kan man ju blåsa upp ballongen, det är lättare ju. Ja, fast då måste alla vara i... Alla på kalasen måste vara i vakuum. Vi fortsätter! Okej, okay. Ni tittar, ni ser inte så mycket i kameran där inne. Men att den är riktigt, riktigt stor. Hur stor kan vi få den? Tänk om den poppar där inne. Ja. Okej, vi är på max vakuum. Kolla vad stor den är. Okej, ska du öppna fort en gång då? Okej, kör. Wow! Det där var coolt! Ja, vad varm man var, kolla! Shit, känn! Oj! Hon vart jättevarm! Och hård! Men Doran, tiden är kommande, det är din tur att välja! Jordnötssaken! Jordnötssaken? Mm. Jag tänker som så här, den här kommer att poppa. Men jag tänker vi väntar och poppar den. Den här gör vi ett litet hål i farsan. Så jag har faktiskt förberett en liten nål här. Nu har jag för stora korvfingrar för att få upp den där. Men vi gör två stycken små hål här uppe. Jättesmå bara. För då kommer all luft gå ut där och den borde bli så här vakuumförpackad snarare än att explodera. Så vi sätter på den, vi tar den, kör på den. Okej, förlåt. Då har han operatören. Okej då kör vi, 1, 2, 3, kör! Oh shit! Den kommer explodera! Den täcker helt för GoPro-kameran där inne. Ja, vi kanske gjorde hålen högst upp. Jag vill ju ha den mer vakuumförpackad. Så vi tar och öppnar lite. Kolla, det vart så! Känn Doran! Jag trodde visst det vart som exakt som en kaffe! Vi måste göra mer! Ska vi köra ännu hårdare? Ja. Okej, vi stoppar in den igen då. Det där förväntar jag mig inte, jag trodde att... 1, 2, 3, kör! 1, 2, 3, kör! Alltså det är bland den roligaste videon vi spelat in på, jag vet inte hur länge. Det här var fett roligt alltså. Ja, nu blir det en stor igen. Kolla, den krasslar. Ja, suger den kanske ut ur alla jordnöts... Vi måste ju öppna sen och se hur de mår. Ja. Är det bara smulor inuti? Vi låter den köra till maximum vakuumus. Vi är på ungefär 28 bar. Vi ska köra den ner till minus 30. Har du fyllt på den med olja någon gång? Nej, men man ser på sidan att den är godkänd med olja. Okej, vi är på maximum bar. Snabbt eller sakta? Fort! Okej, fort! Jättefort! Fort! Doran, vill du känna? Jävlar, det vart ännu hårdare. Vart den då? Det luktar igenom. Gör det? Ja, lukta. Ja, alltså kolla på den. Den är verkligen mega förpackad. Det är bra när man ska kampa. Vi ska ut och landa. Man ska ut och resa. Men kan man göra så med trosor och allting? Ja, du kan göra så med det mesta. Det finns vakuummaskiner. Nu öppnar jag. Ja, vi tar och öppnar och så ser vi hur de mår där inne. Nu återgick den ju till det normala. De är som en klump. Åh, wow. Nej, kolla! De har blivit helt... Alltså hälften har liksom mosats i själva påsen. Oj, kolla.
Ska vi ta och göra en liten taste test? Nu ska du smaka. Smakar det som vanliga jordnötsbågar? Ja. De var ju inget fel på. Nej, perfekt. Sätt om man kanske ska ut och kampa. Titta, hon bara dräller överallt, gör hon. Så måste jag gå och städa upp det där sen. Nej, jag bara skojar. Det är Dora som får städa upp efter mig. Men vad händer om man stoppar utan att göra hål i kartlådan? Det kan vi, ja, ska vi ta och testa. Kan du snälla smaka en gång då? Nej, jag är inte så jätteförtjust i de där jordnötsbågarna. Men nu tar vi och stoppar in den utan att göra hål då. Så i teorin borde den här svälla upp och sen poppa. Och så tar vi stänger här. Doran, operatören, varsågod. Och nu kan det explodera här då. 1, 2, 3, kör! 1, 2, 3, kör! Han sväller. Du behöver inte hålla längre, det är bara i början när han ska få vakuum. Han sväller. Och det knastrar. Och det knastrar massor. Nu. Där gick den sönder. Vi kan fortsätta, så kör vi även, det är ju de här chokladstrutarna inuti. Frågan är hur de blir. Så vi kör den till max vakuum och ser om de kanske går sönder eller vad som händer. Men man hörde ju helt klart och tydligt att någonting, alltså påsen gick ju sönder där inne. Är du rädd? Don't be scared, Josh. It's not scary, it's okay. It's okay. Du är så gullig när du säger så till mig. Vi är på maximum vakuumus. Vi öppnar. Fort eller så? Ja, kör hur du vill. Så öppnar vi. Den här var ju inte lika vakuumförpackad, men den är varm. Dorran, öppna och känn. Åh nej, det kommer att vara smetig. Där nere gick den sönder. Hela botten här. Oj. Har chokladen smält av all vakuumvärme? Ser de hela ut? Ja, de ser hela ut. Ja. Det var kanske inte så jättespännande då. Jag tyckte det var mycket häftigare när vi körde lite hål i, så att det var så här vakuum. De här är så goda. Ja, de är fina. Och saltiga. Vad ska vi ta och testa nu då? Alltså i båda. En kinderägg. Ett kinderägg, det tror jag kommer hända samma sak som nyss. Den kommer att gå sönder. Ja. Men ska vi men bara som den är. Jag tänker, ja, vi har foliet kvar då. Okej, stoppa in. Och så tar vi och stänger här då. Stänger ventilen. Okej, varsågod Aran. Kör! Åh, tänk om båda exploderar för ett mini-ägg. Just det, plastägget inuti mig. Ja. Ännu inget. Någonstans måste ni suga ut luften. Oh. Vart du rädd? Det händer ingenting. Okej, men frågan är, vad händer nu när vi öppnar då? Den dansar runt lite. Det händer absolut ingenting. Boring! Ja! Jag tänker som så här, farsan. Ska vi köra i hela påsen? Ja. Ja, vi testar. Med eller utan hål? Nej, alltså öppna upp den och häll ut alla löst. Så alla sväller för sig. Nej. Det kommer bli kalabalik. I påsen är roligare. Okej. Men med hål då? Nej. Jo, så att det blir som innan. Ja, just det. Ja, då måste man göra så här, några små hål i bara. Så de blir pittesmå. Ja. De kommer nog kunna bli så här små. Tror du det? Ja, för att det är luftiga. Okej, varsågod, då kör vi. Där har vi vakuum. Oj, de sväller. Men det är konstigt, den sväller upp, men den sprängs inte, för att jag tror han kanske sprängs. Jag hoppas ju att hålen är tillräckliga för att liksom släppa ut all luft. Fast alla marshmallows inuti blir ju också... Oh shit! Någonting poppar! Är du rädd, Doris? Vi har sett för många videos på senaste tiden där det händer folk saker. Nej! Han den här som sitter på däck och så åker han upp i väggen till exempel. Ja, men det är ingen fara. Nej, men den här som en rekyl i mitt huvud. Okej. Vi är på max vakuum. Nu släpper vi in luft och ser vad som händer. Va? Nej! Hela påsen gick sönder, men kolla inuti! Gud. Det här var lite tråkiga harar om man säger så. Jag trodde det var tomtar. Ja, nej, det är så här... Jaha, skum. Påskeskum. Gud vad torra de var. Var de? Ja, det har varit inte lika häftigt som med de andra. Men, om vi gör samma sak på kollen då. Vi gör två små hål.
Den kameran verkar fortfarande som den lever i alla fall. Det är små hål kanske, den påsen går sönder. Jag tror att påsen gick sönder för att de svällde så mycket. Mm. De här kommer nog förhoppningsvis inte svälla lika mycket. Okej då, då kör vi. Varsågod. 1, 2, 3, kör! Den sväller. Alltså shit, vilken rolig video att spela in, farsan! Ja, skit. Det här, alltså, det här är det roligaste vi haft på väldigt, väldigt länge. Oj, det var stort. Ja, frågan är vad som händer med pollerna inuti. Har de luft inuti? Ja, det är ju marshmallowklutt och så är det choklad. Ja, men precis. Så man tänker att det borde ju kanske bli konstigt, eller? Ja. Jag tänker vi kör den här lite extra så att det verkligen så här... Ja, men verkligen, verkligen, verkligen är under så lågt tryck vi bara kan. Det räcker. Okej, nu öppnar vi och kollar vad som händer. Åh, Dora, kolla! Polly och jag, vi är goda vänner fastän mycket vad olika. Vad liten Mark. Ja, men vad händer med dem inuti då? Det luktar Polly, känner ni? Mm. Men nu börjar jag söka åt sig luft igen. Mm. Men vi tar och öppnar och ser hur det ser ut inuti. Åh, de har varit mush! Vart de? Ja. De har varit krossade. Åh, kolla! Vad häftiga! Vad händer om man stoppar in några stycken och kollar om de... Kolla, de har varit verkligen trasiga. Nej, det där var tråkigt. Det hände i stort sett ingenting. Nej, det var tråkigt. Får jag bestämma en sak nu? Ja. Jag känner att det skulle vara väldigt, väldigt kul att faktiskt köra en muffin. Så vi tar den i själva formen här. Vi stoppar på. Är du redo att köra igång, Doran? Ja. Varsågod, då kör vi en muffin! Kommer den bli stor eller tror du att luften bara kommer passera ut? Minus 30 bar. Vi tar och stänger av här. Och så ska vi se vad som händer då. Fort eller sakta? Hur du vill. Fort! Vart lite mindre, men inte mycket. Nej, jag tycker inte det händer i stort sett någonting. Tråk, tråk, tråk! Vi kör med en bulle. Verkar inte hända så mycket med just bakelser. Är det för att marshmallow där kanske håller luften mycket tätare? Ja. Bröd och sånt släpper ut mycket lättare. Men i teorin så borde den bli liten sen. Vi kör en extra, extra vakuum, känner jag. Alltså nu har den här varit i vakuum ganska länge. Det är minus 30 bar. Vi tar och öppnar och kollar. Ja, jag tyckte att det hände lite med den, men det var ju... Nej. Tråk, tråk, tråk. Alex måste smaka om den smakar fluffigt. Jag tänker som så här att vi har två stycken saker kvar. Smakar den som vanligt? Vanligt. Ja. Vi har en kokosnöt och vi har en semla. Egentligen vill jag avsluta med semlan, men kokosnöten kan explodera. Den kan bli farlig. Vi måste akta oss den här, för det kan liksom... Men vi ska köra semlan innan. Ja, så men avslut. Semlan kommer ju bli som bullarna. Kom. Fast, jo, grädden tror jag har ganska mycket luft i sig. True. Ja, mandelmassan kan också ha lite luft i sig. Är vi redo, Doran? Ja. 1, 2, 3, kör! Vakuum! Ja, kolla, det händer någonting. Locket börjar resa sig. Hur ser du det? Jag ser ju att den gör det. Jag flyttar på mig. Jag blir mer grädde. Ja, det blir mer grädde, liksom växer där inne. Åh, oh, wow! Men det här är inget som kan explodera, Dara. Det här behöver du inte vara rädd för. Alltså, det är så... Åh, kolla, det bara rinner ut grädde på sidan där. Åh, oh, wow! Det är så här man får mer semla. För... Oj, nej. Slog det i huvudet. Jag blir så rädd. Det är så här man får mer... Det är så här man får... Ja, det är så här man får mer semla för pengarna. Jag tror att det bara kommer bli sås nu när vi tar ut. Ja, ja, vanlig så grädde blir det. Det blir inte vispat längre. Oh wow! Shit! Vad häftigt! Semla verkligen, herregud! Hur mycket kan vi köra innan... Alltså han är ju på max, wow. Men... Ja, han fortsätter ju under 30 bar. Alltså kolla, det är inte mycket kvar av semlan där längre alltså. Wow. Och det fortsätter växa.
Men frågan är, vad händer när vi släpper in luft sen? Det blir vatten. Tror du det? Ja. Jag vet inte. Kanske blir smör. Alltså det är bara en stor gräddplutt där inne just nu. Jag vill smaka. Okej. Det räcker. Nu får du öppna försiktigt för att det, annars kommer du flyga grädd överallt. Åh, vad äckligt. Fråga. Ja, exakt. Har det blivit smör? Ja. Vi tar och kollar. Eww. Den ser typ torr. Oh, den är hård. Eller nej, nej, det är mandelmassan som kanske kommit upp. Är det här? Mm. Det var ju vaniljsemla. Jaha. Mm. Men vaniljsåsen känns som det har kommit mycket högre upp, eller? Ja, grädden vart pulver typ. Farsan, smaka brödet där uppe och se om det... Vart det någon skillnad på brödet? Nej. Ingen alls? Nej. Ja. En vanlig hedlig semla. Du kommer bajsa på dig. Ja. Just det, farsan har laktos. Men jag tänker att så här, nu ska vi ta avsluta med den här. Åh. Och kära vänner, har inte du ännu tummat upp videon för vi gör sån här experiment, gör det just nu. Don't be scared, gosh. It's okay. Ska inte be okay. Don't be scared. Akta huvudet. Det är så cringe. Okej. 1, 2, 3, kör! Var inte nära då, för fan, farsan. Alltså det här kan bli grenade. Jo. This can be dangerous. Dangerous. För den har ju väldigt, väldigt mycket luft inuti. Ja, då har den. Det kommer upp. Oh. Ja. Det kan bli så. Kinderäggen har ändå ingenting. Nej. Nej, det är sant. Nej, den håller ju inte. Det andas ju. Den rör sig. Jag flyttar på. Den rör sig, okej. Vi går. Då. Nej, du måste... Okej, då... Christian, du måste akta dig! Dörrarna is no more! Okej, okay, goodbye, gosh! Goodbye, gosh! Nu kör vi! Nu kör vi! Tänk om den... Nej... Oh, vilken smäll, vad rädd jag blev! Vi måste klippa in en fang. Ja, oh, just det, vänta. Oj, shit, vad högt den smal, farsan! Händer ingenting. Okej, okay, vad händer när vi öppnar då? Det hände ingenting. Tråk. It's a brand new day.